Dette skal vi ta skole for to, så jeg tenkte å kjøre litt look of the day. Så ser jeg ut, og jeg har denne maskaren, Rolling Manias, Carbon Black X5 fra L'Oreal Paris. Fast min maskare typ klipper ihop så lite, og det blir ikke så snyggt nå. Så har jeg denne Fnom, jeg vet at den ikke er med i min 20 på en sak, men jeg har gjort et litt undantag, for det har jeg med. Men altså... Og så den här gula som inte heller var med. Waterproof. Maybe in New York, the colors of the Express Waterproof. Som man säger. Sen ett läppglam från Maybe in New York. The Colors Essential Cream Glass, tror jag man säger. Sen Wet n Wild Cover on Mix. För att de tar liksom närbilder, då vill man täcka lite saker tycker jag. Det är liksom mitt val. Och sen så har jag en eyeliner. Pen från Yves Rocher. Den är jättebra. Som jag la här på vattenlinjen och lite så. Läppbalsam. Typ det. Ja. Mm. Så. Mm. Och sen så är dessa örhängen. Jag tror de är från Guldfinn eller något. Jag fick dem för jättelänge sedan. Håret här så här. Jag tror jag går och så här. Så. Så. Jag ska sitta så här. Sen så har jag någon tröja. Typ sen spets. Som är från Kappan. Och sen så har jag, om ni ser nu, dessa mintgröna typ ormbyxor eller något. Alltså, jag vet inte om ni ser. Och, men ni har sett den i videos. Eller de videos. Så. Och nu ska jag ta lite Avril Lavigne för Wild Rose. Parfym. Tycker den luktar så gott, men jag använder rätt mycket liksom. Jag fick den för typ en månad sen. Inte ens det gjorde jag liksom. Rätt mycket, men jag använder den typ varannan dag eller så för att jag älskar den. Men, och sen så är röda naglar och lite ring och så. Så det var min look of the day. Och så har jag detta halsbandet också. Det måste jag tänka på att rulla för då. Från Guldfynd. Så, ja. Så här kommer jag se ut på skolfotot 2012. Men vi ses i nästa video. Hejdå!